Hallå, Sanna Tannik. Vad säger ni? Jag är så kär. Det var det här. Där ser du ut. Och då vänder du om som den här musen man ser. Vi ber Jesus namn att och sen stopp ska ge honom en nytt liv. En nytt liv med kärlek och glädje och förlåtelse. Och sen accepterar du att Jesus är Guds son. Säg att jag accepterar och jag tror att Jesus är Guds son. Säg till mig. Halleluja! Grattis! Grattis Hussein! Nu är det pappa. Pappa fick sig. Tack då! Nu! Då vi döper dig i Jesu namn, från nu du kommer att föda igen. Du föder igen med glädje och kärlek och förlåtelse. Med dina synder kommer att bli borta. I Jesu namn. Grattis. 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 Halleluja. Vem vill du ta upp igen? Vill du ta? Du får det här på pinne om mig. Vänta lite här. Vänta. Vem vill du ta upp igen? Här är min dator. Jag kommer i bara dag.